glad Halloween månad allihopa. Dogge är tillbaks med en ny Halloween videos igen. Och idag ska jag visa två nya Halloween saker. Och förlåt, jag rättar till bara mitt hår här inne som är lite sönder. Ja, idag ska jag visa två nya Halloween saker som jag köpte det här året. Ja, det kommer säkert vara lite mer av det andra jag tänkte visa. Ja, det första jag tänkte visa är små skelett. Ja, de kan till och med lysa tror jag i mörkret. Ja, det här är lite creepy. Hehehe. Skelett. Och så ska jag visa en sak med, se om jag får tag på den, med ögon ni ser. Ja, det kanske spelar lite med datorn, men det gör inte så mycket. Här är en sak med ögon som jag köpte igår. Och det här köpte jag för ett litet tag sedan. Ja, och så har jag fina bakgrunder här. Det här är de två nya sakerna jag köpte i år. Kommentera vad ni, vilken gillar ni mest av de här? Vilken gillar ni bäst av de här? Den här eller de här skeletten? Kommentera det så jag vet. Ja, det var de här sakerna jag tänkte visa i den här Halloween-videosen idag. Halloween gilla, Halloween kommentera och Halloween prenumerera, ses vid nästa Halloween-video. Glad Halloween månad!